Gott folk, glöm nu inte att vill ni se mera GTA så krävs det ju 2537 tummar. Precis. Det är bara lott. Hej du, jag försökte göra din... jag försökte mima där, det gick åt... Det gick inte. Nej, det gick faktiskt inte så bra. Det gick jättedåligt. Du rör bort till höger. Ja, det är jättestort. Står upp också. Jag hoppas att man ska åka upp för det, eller ner för det och inte upp. Ja, det blir upp. Faktiskt. Det, ja. Men det var ju... Vad många vi är, ja, känner jag. Ja. Ja. Kan man... Tror du man kan... Ja, det tror jag. Men du ska nog inte. Jo. Nej. Jo. Karven! Ja! Softies! Ja! Oj, oj, krokomaster! Krokofjant! Undrar om någon sprängs nu. Oj. Åh, nej! Wow, vilken groda! Det var någon som groda mig! Ja, jag såg det. Sicket as. Ofta! Vad svårt det var att se vart man skulle. Ragge, han pimpade precis i en bil. Exakt! Som min. Gjorde han? Ja, jag vet inte om han visste att jag hade den här färgen. Vi har samma färg i alla fall. Oj, oj! Nu ska man ner för röret. Nej, vi sitter fast allihopa. Vi sitter fast som en tratt. Nej, på slowness-effekten. Ja. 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 Fan också. Körde vi ett? Ja, vi körde två varv. Jag körde två. Oh, gud vad det fler. Två varv, ja. Ja. Vem är det jag har hack i hälen? Hack i häl i den! Hack i häl i den! Hack i... Hack i häl i den! Åh jävlar vad någon flow! Hopp! Oj! Det var jag. Ja. Rätt in i trädet! Det var du som flög. Ja, jag var precis bakom dig. Jaha. Det var väldans snabbt race det här. Och så tittade jag bakåt. Det var ju jag tittade åt sidan tror jag. Jaha, och här är det någon skum liten wallride. Skum liten wallride. Det där såg jag. Du var inte ensam, han andra flög ut framför dig. Fan, jag skulle glida upp på kanten där. Ja, glida upp på kanten. Och så slippar här också. Nice. Ha! Där tappar man en del, känner jag. Ja. Ja då! Men hallå, slippa gärna, men inte din ravi på mig! Fan, leder du? Nej. Åh jävlar, det var någon som flög ut där! Wow! Det var någon som körde bredvid mig och träffade en kant! Hade vi kört ett varv där? Ja, hade vi kört ett varv där hade jag vunnit. Det var någon som körde bredvid mig och åkte upp på en kant. Jaha! Och flög rätt ut! Tänkte jag flög ganska ordentligt ändå faktiskt. Rip! Åh gud hjälp mig, ni är strax bakom mig. Åh nej! 4 sekunder. Ja. Med slip så är det ingenting. Du säger är det inte 4 sekunder. Ingen av oss slippar konstigt nog. Nej, det ska ni slippa. Slipper det! Slipper vi! Sluta med det! Nu kommer ni fasta som två trattar i tratten där framme. Förhoppningsvis. Det... tror jag faktiskt. Ifall ni kommer in samtidigt alltså. Ja, men det vill vi inte. Nej. Helst. Kan man köra rakt in i den här nu? Jag kom igenom. Bra där, så fan! Fan, jag missade boosten också. Nej. Då missar du en hel mikrosekund. Ja, faktiskt. Ja. Jag försöker ta boostarna på väggen. Vad ni är bredvid varandra där, alltså det ser lite läskigt ut. Det är väldigt läskigt. Minsta lilla så är man ju borta. Ja, det är faktiskt sant. Minsta lilla så är ni bara borta. Jävlar! Det är typ där. Jag nuddar någon och sen får jag in i trä. Nej! Nu är du på! Sluta krocka på mig för fan! Krokomonster håller på att krocka på mig. It's the name of the player. Ja, it is. Jag vill inte ligga jämte någon i wallriden här.
Chipmaster och Krokomonster. Wow, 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 hej! Hej! Jag försöker köra om i wallriden, men det gick så där. Nej! Så där som då var vi inne på flygplatsen och ska röja runt. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Inne på, och ska röja runt till och med. Ja, försökte du att mima där? Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Nej, okej. Okay. Skulle jag försöka kontakt? Mima? Eller? Ja. Nej, det var det inte. Jo, där. Är det? Ja. Ja, det var det. Ja, det var det. Nice. Det. Tycker du om? Valde du det eller var det då? Det var det. Ja. Gött. Uh-oh. Jag ska man vända. Nej, jag har fått ingen kontroll! Bilen bara vägrar göra som jag ville. Okay. Men det gick som bra. Som min bil där ungefär. Din? Ja, jag höll på att svänga ut av någon anledning. Jaha. Jag låg etta och nu ligger jag sist. Vad gjorde du då? Men det var ju bilen vände ju sig på mitt på tvären. Det såg du väl, körde förbi mig. Va? Ja, nej, jag såg faktiskt inte det. Oh my god! Oh my god, no way! Jag ligger inte sist, men jag ligger bak. Ja. Bara en sån sak. Det är okej. Okay. Nej, det gör faktiskt. Någonting gör det. Ja, någonting gör det ju. Jo, det kan jag väl kanske hålla med om. Det är ju roligast att vinna. Det blir inte så mycket kaos med någon kontakt. Nej. Gud vad du snurrar här. Jag drog faktiskt ett varv jag också. Oj, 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 oj. Ja visst, jag var jätterädd. Du var jättekoncentrerad. Ja. Jäklar vad rörigt det var. Ja visst, det kommer se jättebra ut på YouTube. Ja, verkligen. Jag älskar sådana där rör. Och bowlingklot mitt i vägen. Jag har inte sett ett enda bowlingklot. Ja, det där var fast mitt i. Ja. Alltså, jag tror inte det var någon som körde på den. Jo, en. Krockmaster tror jag körde på den. Ja. Krockmaster! Ah, jäklar vad skarp kurva det var. Ja. Det var jag inte beredd på. Det var du faktiskt inte. Nej. Va? Nej, var det mål? Ja, det var det tydligen. Är du också i mål? Ja, visst. Jag har ingen aning om vilken plats jag kom på. Det är fyra, tror jag. Kommer fyra? Tror det. Jag ska se här. Det loadar. Sexa. Efter mig. Alla gick in på 2 sekunder, ser du det? Eller 2 minuter. Jajamän, så är vi tillbaka med Wind and Hazy här då, gott folk. Hette banan då? Ja, jag tror det. Wind du nu, and Hazy. Nej, tror du att jag är så uppfinningsrik så att jag kan hitta på ett sånt namn bara rätt upp och ner? Nej, det är faktiskt sant. Nej. Det är så... Nej, det tror jag inte. Nej, det tror faktiskt inte jag heller. Oh, trångt. Här kommer då trångt. Oh, jävlar! Någon kommer slippa förbi mig. Långt åt... Nu gör de bra. Jag är sist. Oj. Nej! Jo, sist är du, sa du precis. Ja, jo. Fan, vad det... Folk krockade där i början. Sen skälter en sån där kona jättesakta. Åh jävlar bil, vad de... Så den grodad. Mannen, alltså, vad är det som händer här? I don't know, det flyger saker här i alltså, alla fall. Det flyger bilar här. Ja, tro fan. Inte landa på den där. Jag landar inte. Nej, jag sa till mig själv. Nej! Jag kom förbi. Bockan committade Zoe. Han åkte rätt in i en sån här fladdergrej. Där sprängdes han? Ja. Jaha. God damn it. Då ska man alltså inte göra det. Nej, så du ska ju inte sprängas. Det är det som är halva pengen med det här spelet. Ja, precis. Good to know. Att du ska vinna liksom. Ja. Jo, jag ska försöka. Ja. Det försöker jag nästan varje race faktiskt. Ja, jag med. Så gott som. Ja, faktiskt. Var det ett eller två varv? Ett varv, okej. Okay. Ett varv. My god. Nej! Fan vad svårt det här var. Åh, jävlar vad många som börnade förbi där. Jo du. Jo du. Nej! Uh-oh. Nej! Förbannade flyg...
pinnar! Hur kommer det sig att Vockan åkte ut och sprängdes och ändå ligger han före mig nu? Har han kört om dig? Ja. Nu kör jag. Här kommer karven också och petar. Jajamän. Nice. Inte nog med vindsnurran, ska vara karven också. Jajamän! Karven snurrar. Ja, mig ja. Ja. Gud vad min bil är kroke nu. Ja. Fan, är målet här framme nu? Nej, just det, var ju bara ett varv. Är målet här framme nu? I forgot it. Fasen också. Nej, det var det inte. Åh, det här var dumt. Åh! Oh! Är det inte mål här? Nej! Vad fan, det känns ju som det. Jag vet. Målet är här! Det är det, ja. Du vann! Jag kan säga så här. Hade det inte varit för att jag gjorde, du vet, en sån där lite fuling och la mig framför han som låg bakom, då hade jag inte vunnit den. Det hade du inte det. Nej. Och jag kände att det gick så Nicke. Så där som. Åh, den heter ju Whip It. Så det är Whip It vs. Soffan heter den ju. Jag såg faktiskt det. Nej. Det är en utav sovisarna som gjort den där. Lucky LF tror jag han heter. Ja, det var helt sant. Och helt han har ju gjort flera race innan, så vitt jag kan minnas. Tror jag. Vart ska vi ens? Ja, men det är väl upp här, gissar jag. Eller? Ja, det var ju mitt på... Jaha, man kunde kanske köra... Hej då, Shipmaster! Det hade man nog faktiskt kunnat gjort nu när du säger det. Ja, jag tror... Gud vad ni håller på. Håller på. Det var inga custom-bilar på det här. Det var no customs, väldigt viktigt, för det stod två gånger. Ja, så man kan anta att det var viktigt. No customs. No customs. Åh nej! Här nere... Vänta, var ska man? Det var någon som körde in medan jag åkte ut. Jag prejar på här. Jag tror jag åkte åt fel håll. Kanske. Nej, eller? Nej, det är här nere. Jag kommer inte ner här. Jag måste backa ner. Är det så trångt, eller? Mannen. Vart är du ens? Nej, jag är här nere. När man körde väl på något som exploderade. Ja, jo, jag vet. Du, det går inte att starta om här inne för att man landar på en tunna. En tunna? Ja, eller på någon rör. Och nu får jag inte ens starta om. Bra spel, jo. Nej. Så du kommer ingenstans? I svart reload. Nej, aha. Man får starta på ett rör. Oh my fucking god. Det här är ju bara jättetrångt här nere och luktar illa gör det också. Ja, det gör du ju definitivt. Vi får tvätta bilen efter det här. Det luktar som en hel sopstation. Hallå, Hampus! Nej, alltså sådana här race kan jag inte uppskatta någonstans. Jag är ledsen, men när det kommer till så... När det är kontakt på och det knappt får plats en bil i ingången. Ja, då ska det vara icke någon kontakt ska det vara. Exakt. Någon kontakt. Exakt. Annars är det liksom lugnt. Ja, men inte när det är kontakt, för då blir det liksom inte... Det blir svår... ingen tävling. Nej, då. Det blir det inte. Det blir bara lotto blir det. Det här som råkar slå ut den första vinner typ. Då är min fråga, vart... Åh, herregud, Hampus! Vilken plats ligger du på? Jag är etta. Ja, men hur kan du... Nej, nu ligger Vockan etta. Ja, men jag var tvungen att stanna och leta efter checkpointen. Jaha. Nej, oj. Det där var lite snyggt. Ursäkta gott folk, kan vi få en tumme upp för det där, eller? Gjorde du något fett? Jag gjorde en barrel roll. Oj. Ah, coolt. Ja. Och släppa förbi dig. Nej, men skojar du med mig? Alltså det här är 100% lotto. Alltså 100% lotto. Jag har ledit hela jävla racer fram tills nu. Alltså? Ja. Ja, jag tror på dig. Ja, vart ska vi ens då? Jag vet ju inte vart du är. Jag är efter röret. Nej, ska vi in i röret? Ja, precis. Precis. Det är bara lotto om man träffar den eller inte. Elfte plats dock. För jag ledde med 20 sekunder. Ja. Och nu ligger jag 36 sekunder bakom. Liksom. Fuck the same. Det är ingen roll. Nej. Oj. Okej då, det har varit bättre race den här videon. Kan man säga. Sluta snurra! Bilen! Hallå! Bilen! Hallå! Hej! Hej! Du har en bil på dig! Jag har fågel på dig! Säg inte att det är en till lotto här nu.
Då blev jag sur. God, min bil snurrade också. Jag var uppe på röret. Nej. Fy fan! Det var ju bara att du åkte på en tunna som var utplacerad som sprängde mig. Det var ju liksom inte... Håll för fuck sake, Linus! Vad händer, eller? Jaha, där kom det. Jag kan lika gärna börja om. Det går inget bra, eller? Linus... Han landade på mig. Han kom ju som full fart. Jag tror inte ens att han såg att jag kom där. Jaha. Nej, ibland så hinner man inte. Nej, jag är rätt så säker på att han inte såg mig där faktiskt. Nope. Var ska man nu då? Är ni på vägen igen? Men gud i helvete. Hur ska man... Vad är det här för race? Det var... Jag har blandade känslor. Ja, men det är mycket känslor. Ja. Jaha, du menar den här plattan? Ja, den randiga. Har man otur där så missar man ju den. Jag tror du missar den. God folk, glöm inte att jag har en webbshop också. Det finns en länk i beskrivningen. Kan man ju köpa en DNF-tröja där. Det kan man göra faktiskt. Jajamän. Vart ska jag? Fan vad långt det här racet var också. Nej, nej, nu åker jag fel. 8 minuter du vet. God folk, glöm nu inte att vill ni se mera GTA så... krävs det ju 2537 tummar. Hur många sa du? 2573 tummar. Oj. Ja, det är ett par stycken där. Ja, gott folk. Vi ses imorgon. Ha det bra. Hej då. Hej då.